Inget helt bra svar. Sobiette, det är ju... Nu ska vi visa på en app riktigt vad sobiette är, och det får man starkt i näsan. Det tycker jag är roligt. Nu får man den på den. Ja, i vilken? Man tar... Alltså, nu ska vi visa med... Man tar... Nej, det gör man verkligen inte. Man tar... Det är mycket snabbt vad sobiette är på. Typ många, typ 3-4. Ah! Ja, 4. Ja. Okej, ja, i alla fall. Och sen äter man upp dem. Men du försenade ditt slut. Nu händer det saker. Nej, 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 nej. Det är min sluta filmen nu. Jag försöker föra mitt bröd.